Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt göra någonting som jag älskar, och det är att öppna glossyboxar. Den här månaden så ser boxen ut så här. Det här är alltså en inspiring glossybox den här månaden. Ja, så jag börjar väl helt enkelt. Det här är alltså aprils glossybox. Så som sagt, kartongen tyckte jag var jättefin den här månaden. Det här står alltså: med månadens bok som frontas av den underbara träningsprofilen Alexandra Bring vill vi inspirera dig att hitta din inre balans, motivation och energi. Ha? Alltså jättefint inslaget här inne också, tycker jag. Så. Ha, det första som jag ser här i är då från Got to be Schwarzkopf. Det är dry shampoo, extra fresh, all day fragrance. Ah, jag gillar inte de luktar för starkt. Där. Mm. Luktar det skitfräscht. Mm, det luktar typ ja, jag vet inte. Luktar det jättegott i alla fall. Det ska bli jättespännande att testa. Jag älskar ju, jag letar faktiskt efter en riktigt bra ny torrschampo. Så det ska bli jättekul att testa. Askul. Nästa produkt är en mascara ifrån Rodeo. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag öppnar aldrig mascaror som jag får i boxar. Alltså om ni såg hur många oöppnade mascaror. Om ni ser, om ni hade en aning om hur många oöppnade mascaror jag hade i lådan, så hade ni bara wow. Men det här är ett ganska bra märke. Jag tror vi har fått detta förut. En mascara som piggar upp den tröttaste blicken, ger volym och intensiv svärta. Allt du behöver för din dagsmakeup. Med en extra sotning runt ögonen. Är du redo för kvällens festligheter? Det här är en liten size. Så den är, det är en ganska stor size för den då. Men den är halv, alltså halv storlek. Och den stora kostar 360. Och den där dry shampoo som jag visade nyss förresten. Originalprodukten kostar 25 kronor för 100 ml. Ja, det är en 100 ml faktiskt. Så den kostar 25 kronor den där. Så det var de två. Nästa är en pore mask ifrån May Beauty. Den här vet jag att jag har fått innan, för jag stod precis och tittade på den här dagen om jag skulle använda den eller inte. Den här kostar då, alltså 8 stycken såna här masker kommer i ett kit då, som kostar 250. Och den ska då sätta, man ska lägga på den där jag behöver då, där det är porer, låta den torka 15-30 minuter och skölj av. Så absolut, jag gillar ansiktsmasker. Jag tycker bara att det är lite tråkigt att få en liten sample. Och sen tycker jag det är lite, alltså, nej, det är väl inte tråkigt, men det är ändå ett bra sample. Men det är tråkigt för jag har fått precis den här innan, och det tycker jag är lite tråkigt. Men ja, ansiktsmasker är roligt. Här har vi också fått lite såna här broschyrer just från de två produkterna. Ooh! Nästa produkt är en från CeraVe Instant Gel Effect Top Coat. Det gillar jag. Jag som precis håller på och växer ut mina naglar. Blev skitglad nu. Ett överlack som ger en tjock och glansig yta likt ett gellack. Utan att du behöver använda en UV eller ledlampa. Gör att ditt naglack håller längre. Måla överlacket på torrt naglack och låt torka. 129 kronor kostar den här. Den här blev jag skitglad över. Alltså det är väl, man behöver, alla behöver väl ett topplack, tänker jag. Mm. Undrar om alla fick den här eller om det var... Mm. Ja, den var jätte, den blev jag jätteglad över. Och så det sista då i min lilla påse, tänkte säga, lilla box den här månaden, är en cleansing conditioner. Så det här är alltså ett, nu ska vi se, vi kan läsa på den här igen. Ett rengörande balsam som gör håret hälsosamt och välmående. Det ger till och med din hårfärg ett lyft utan att det sliter på håret som vanliga shampoon gör. Man ser in i hela håret och sköljer ur efter 2 minuter. Vi fick en 100 ml och en 300 ml kostar 160. Så det tyckte jag ändå var ganska schysst. Måste jag säga. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Vi kan öppna den och ska vi se vad den luktar kanske. Det luktar sjukt gott. Luktar blommor. Verkar ha vanlig balsam konsistens.
Mm. Nej, men det måste jag säga, det ska bli kul. Jag gillar alltid, alltså jag har just nu Maria Nila som schampo och balsam och jag är inte jättenöjd. Så det är alltid kul att testa lite nytt sådana. Men det var i alla fall den här månadens box. Alltså det var en ganska bra box tycker jag. Ska bli jättekul att testa torrschampot. Naglacket blev jag skitglad över, speciellt då eftersom jag håller på att växa ut mina naglar. Mascaror är alltid roligt för att alltså det är kul att få det i boxar. Jag som tycker mascara är så tråkigt, jag har så tråkiga ögonfransar. Så att det är kul tycker jag att få i boxar, för då behöver man aldrig lägga pengar på det. Masken är skittråkigt egentligen, för att jag redan har fått en sån. Och sen var det där balsamet då, det är jag också glad över. Så att ja, jag är överlag ganska nöjd med min box den här månaden. Nu kommer min hund springande. Hej gubben, kan du komma? Kan du hälsa? Hoppa där. Hoppa där. Hej min hund. Ja, nej men med det så tror jag att vi wrappar upp den här videon helt enkelt. Och så ska jag gå och gosa med den här. Så tack så jättemycket för att ni tittade. Glöm inte bort att lämna en tumme upp eller en kommentar. Berätta jättegärna vad ni fick i era boxar ifall ni fick annorlunda än min. Så ses vi i min nästa video. Tack så jättemycket för att ni tittade. Hej då.